Och sen har vi då Absolicon Solar Collector. Här sätter jag en tvåa förra gången den 17 januari och sa att om 128 kronor som vi såg här borta då, om den nivån punkteras, så är det stor risk för att vi får ett tilltagande säljtryck. Och så blev det. Nej, tvärtom, jag pratade om tidigare nivån här borta. Och sa att 128 kronor nu har punkterats, sorry, sa jag förra gången. Och det mesta tyder på nya lägre noteringar, så långt var det rätt i alla fall. Och så har det blivit, vi har fått nya lägre, både nya lägre lägsta och lägre pivottoppar. Och kommit ner till 90 kronors nivån. Här ser vi kanske en liten tendens till en positiv divergens, och eventuellt att köparna suger upp säljtrycket. Men jag är fortfarande inställd på att det är större risk att den här nivån punkteras än att den här nivån som vi ser här uppe då vid 116 någonstans, att den tas ut och följs av en ny hög lågpunkt. Så sätter en tvåa fortfarande.